Vilken tur. Här får du en blomster. Här får du blommor. Men jag tror vi ska lämna dem här. För jag tänkte nämligen... Jag tänkte nämligen att vi ska tillsammans be oss till scenen. Där står Skotts och väntar. Och nu har vi hållit på att fjamsa och sjunga de här låten hela kvällen. Och nu kommer den på riktigt, äntligen. Här kommer Skotts, Sven-Erik Magnusson. Och här kommer Jag ringer på fredag! Bingolotto presenterades av Solresor, Folkspel, föreningslivets eget spelbolag, och Volvo Personbilar.